Ja, då mina vänner, välkomna hit. Vad roligt att det faktiskt är i princip fullt, trots vädret. Bra jobbat att ta er hit och ni gjorde helt rätt val. Det här är en jättespännande fråga. Och otroligt angelägen, tyvärr får jag väl säga. Jag heter Karin Götblad och jag är regionpolischef i Region Mitt. Och med mig här i inbjuden till den här panelen har vi Anna Allberg som representerar styrelsen för svensk akutsjukvård och är specialistläkare på akutsjukvård. Vi har Jale Poljaverius, lokalpolisområdeschef i Uppsala Knivsta. Och vi har Fredrik Tedenlind, säkerhetschef på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Och så har vi Håkan Clemensson, medicinskt ledningsansvarig läkare på Blekinge sjukhuset. Bra! Det kommer gå till så här att jag börjar och tar lite min bild som polischef när det gäller det område vi ska prata om idag. Det vill säga att hot och våld breder ut sig i samhället. Och framförallt det som är en fokusfråga i Almedalen i år är ju skjutningarna, gängskjutningarna som vi benämner det. Vi kommer här fördjupa vad det får för konsekvenser för fler yrkesgrupper än polis. Reglerna tänkte jag så här. Jag ger en liten beskrivning av det. Och sen så kommer experterna här i tur och ordning att ge en liten djupare bild hur just de upplever problemet. Och sen hoppas jag att vi har 10-15 minuter kvar till frågor från er i publiken. Och då kommer det vara så här att alla måste vi tänka på att vara korta och konkreta. Och det gäller även frågorna från er. Inga långa beskrivningar om hur ni ser på saker och ting. Tyvärr. Utan bara korta frågor. Och det är precis så vi kommer göra här från scenen också. Vi kommer generalisera grovt och ge hugg in så här med beskrivningar. Finns inget utrymme för att nyansera brett eller ta med alla olika perspektiv. För då kommer vi ingen vart. Så det vi säger menar vi. Men det betyder inte att vi inte menar en massa andra saker också som vi inte säger. Så är det. Ja, skjutvapenvåldet, ett allt större problem mina vänner. Och det har inte undgått någon att skjutningarna med allvarligt skadade och många döda unga män har de senaste 3 åren ökat och snabbt hoppat upp till en nivå där vi aldrig har varit förut. Vi har varit vana vid de sista 20-30 åren att antalet mord har långsamt gått neråt och nu har det stuckit iväg upp och det beror på skjutmorden. Det är unga män och de är impulsdrivna och de har kraftiga vapen. Så man kan säga att vi har ett problem med att vi har många unga män i det vi kallar för utanförskapområden som inte har klarat skolan i det normala, som inte har något jobb, som ofta har drogmissbruk, som handlar med droger och allting som ger pengar, men droger framför allt. Och också får in vapen. Och vapen får vi in, smugglas in genom våra öppna gränser, men också skickas på post i olika delar som man sen borrar upp och sätter ihop själv. Men vi har alltså redan i förra veckan i Uppsala hur man skjuter mot varandra från bilar, från motorcyklar och med kraftiga automatvapen. Det är oerhört allvarligt. Och det här får ju också konsekvenser för andra grupper. Akutsjukvården. Och vi har allt oftare polisbevakning inne på sjukhusen. Och det beror på att hit in kommer då de allvarligt skadade eller döende patienterna. Och det är då i de här fallen, i de flesta fall när det gäller skjutvapen, grovt kriminella personer och som har också med sig gäng av kamrater men också antagonister. Situationerna är inte sällan hotfulla. I sjukhusmiljön har man inga rättigheter att
visitera människor eller plocka ifrån dem när man misstänker att man har vapen eller narkotika. Vi har idag redan stora problem med hot, våld. Man fotograferar av namnbrickor, personalen. Man bär sig väldigt illa åt många gånger. Hotar och ska in det stora gäng med kamrater. Man har också upptäckt att man smugglar, försöker smuggla in en kniv. Man hotar sig fram och ska ha helt orimlig hjälp och den ska vara genast då från personalen. Så allt vanligare med nyckfulla, aggressiva och hotfulla personer. Sen är våld på sjukhuset inte bara kopplat till den här gruppen. Det finns också våld på vårdavdelningar inom psykiatrin, dementa personer, missbrukare och så vidare. Det ska vi inte diskutera idag, men det är också ett problem. Det man kan säga möjligen där är att i många fall går att medicinera de typen av grupperna att lugna ner sig. Det går inte med den här gruppen, kan jag säga. Nätjournaler är en annan bit. Ni vet, det har införts idag så att alla kan hemma gå in på nätet och se sin egen journal. Då ser man också vem det är på sjukvården som har vidtagit olika åtgärder. Kanske lämnat ut journalen eller gjort andra saker. Här har vi också anmälningar om hot. Kameror är någonting som vi inom polisen ser att det har vi stor hjälp av när det gäller miljöer där det är grovt kriminella. Sjukhuset är en sån miljö där vi inte är van vid att ha kameror. Jag kan ta ett exempel. För 2 år sedan då begärde Södertälje sjukhus 59 övervakningskameror. Man fick tillstånd till 9. Och efter överklagande i domstol 12. I andra länder är det här betydligt, betydligt vanligare. Och jag är övertygad om att den tyvärr utvecklingen måste vi också ha här. För här handlar det också om att vi har yrkesgrupper som är väldigt utsatta. Och som inte har i sin utbildning varken att bruka våld eller något större säkerhetstänkande. Vi ser också från polisens sida, och det finns också undersökningar från fackföreningar, att anmälningarna från sjukhuspersonal som blir utsatta för hot och våld är oftast väldigt få. Man är inte van att göra den här typen av anmälningar. Det kan också vara farligt att det blir ett slags normaltillstånd. Men det är också rädsla bakom. Rädsla för trakasserier av sig själv eller sin familj. Och det här är naturligtvis helt, helt oacceptabelt. Jag kan ta att när vi inom polisen, till exempel i min region, har en kriminell person som är utsatt för hot och våld för att han själv har varit inblandad i en skjutning, så kan bevakningskostnaderna bara en sån person gå på över miljonen. Blåljussabotageutredningen ska vi inte diskutera i detalj här, men det finns en utredning som har lagt ett lagförslag som innebär att om man saboterar för räddningstjänst, ambulans och polis, och då tänker man främst på sådana saker som handlar om stenkastning, bränder och att man hindrar tillträdet när man ska komma och göra insatser, så föreslås nu ganska kraftiga straff helt enkelt. Och en straffbestämmelse som heter blåljussabotage. Och den kan också vara ett grovt brott. Det som inte var med i den utredningen och som måste tittas på, det är ju dels bredare personalgrupper inom vården. Men också inne på sjukhuset. Och just akutmottagningen är ju ett väldigt känsligt ställe helt enkelt. Så jag slutar där. Och jag går till dig, Håkan. Du som har jobbat väldigt länge i de här miljöerna. Vad är dina upplevelser när det gäller utvecklingen senaste åren? Jag är nog lite mer positiv än den bild du ger. Och så jag fick förmånen att få komma hit och berätta om min syn. Så jag har varit runt på flera storstadssjukhus och även gått igenom statistiken som ni har skickat här. Om vi börjar med hoten så är det ju inget nytt inom sjukvården. Det har alltid funnits och det finns egentligen inga belägg för att de har ökat. Vad som har förändrats är ju språkbruket, som är helt annorlunda nu än för ett antal år sedan. Och det är ju som i samhället i övrigt. Hur är det då i våra, runt om i vår omvärld? När jag frågar mina finska kollegor, de förstår inte frågan. Man har alltså inte de problemen i vårt östra broderland.
på sjukhusen i Wales och England sitter det överallt anslag. No harassment whatsoever against any staff or patient. Och det går i verkställighet med det en gång. Ja, vi tror ju också på en mer stringent lagstiftning. Inte som uttryck för någon slags repressivitet, utan snarare liksom att visa samhällets syn på det hela. Om vi ser sen till våldet, det farliga, direkt dödande våldet, så har det egentligen inte heller ökat. Det är de här blixtarna från klar himmel, svårt sjuka patienter. Förlåt, menar du dödliga våldet i vilket sammanhang då? Där sjukvårdens medarbetare råkar illa ut. Absolut inte, så det ska inte komma dit. Det har inte ökat på något sätt. Nej. Och när man kollar runt så har faktiskt det fysiska våldet mot medarbetare på akutmottagningar, i alla fall i södra delen av Sverige, inte ökat. Det är extremt ovanligt, dess bättre fortfarande. Om vi tittar på anmälda brott, så ett av våra sydligaste universitetssjukhus var ökningen på 8 år 240%. Men det var härledat till förra årets midsommarvecka då vi hade 6 skjutningar i Malmö, med varav 3 med dödlig utgång, och det blev ju hemskt många anmälningar av det. Hur man försökt lösa detta i Malmö efter detta? Det var ju inte så länge sedan vi hade skjutning, eller jo, ena riktningen var det i alla fall skjutning. Första polisbilen skickas givetvis till skadeplats. Direkt skickar polisen en patrull till akutmottagningen som upprättar skalskydd. Medarbetarna vänder på sina namnbrickor och sen fortsätter man jobba som man hela tiden gjort. Och detta känner man sig fullt tillfreds med. Man känner ingen oro trots att man har skjutningar som kommer i perioder. Vad har man gjort för att man inte ska känna oro? Jo, man har liksom efter polisens modell Polkom, polisens konflikthantering, eller som den tidigare hette, grepp- och batongkursen, tagit till sig det, poängterat det viktiga med bemötandet. Och bemötandet är vårt främsta verktyg, förutom att tänka på egen säkerhet. Egen säkerhet går numera alltid i första hand, såväl som på akutsjukvård som inom ambulanssjukvården. Vi tror ju inte på, som man en del storstadsregioner funderar eller redan tagit beslut om, införa kroppsskydd och begära assistans av polis. Det tror vi bara leder till en upptrappning. Utan det är bemötande. Sen det lika viktiga är samverkan mellan blåljusmyndigheterna. Jag tjatar mycket om det, men det kan inte nog underskattas. Håkan, jättebra. Nu tiden är nästan ute, för du måste bryta dig där. Om jag förstår det rätt så har ni vidtagit åtgärder, det låter så, som har varit lyckosamma. För jag har ju sett statistik som ser att hot och våld även ökar i syd, och också läst fackliga undersökningar om att man inte vågar anmäla, att det är väldigt låga anmälningar och hot. Men det låter som ett framgångsrikt arbete, är det så du menar? Det är och man har gjort det gemensamt med polisen, och jag har gått igenom statistiken med Skånepolisen också. Jättebra. Ett bekymmer det är att man ser att det är väldigt svårt att lagföra, för att det är alltid enskilda medarbetare som står vid skranket och vittnar. Mm. Och där är man helt överens om att man vill att det är verksamheten som ska stå för anmälandet. Ben av ordning, om man är jurist, har säkert synpunkter, men det kommer bara gå ut över patientsäkerheten. Och det här är viktigt det du sa slutet, att eftersom man har varit utsatt för trakasserier när man anmält och hot, jag har pratat med flera om det, så har man just lyft det här så att det är arbetsgivaren som gör anmälningar. Och det är en sån här väldigt bra sak. Jag vet också att vi har haft mycket utbildning polisen när det gäller incidenter i Malmö inte minst. Jättebra. Vad säger du, Anna, kring detta? Känner du igen det här? Din bild eller Håkans bild? Vad är din egen bild? Min egen bild. Min bild är att jag har träffat väldigt många kollegor som beskriver att de utsätts för hot och som är rädda ibland på sitt arbete.
Jag har träffat sjuksköterskor, undersköterskor som säger att ja, vi har nolltolerans på jobbet. Därför finns inte våld. Och man tar inte aktivt i det arbetet. Jag tycker att vi har behov av att ha ett systematiskt säkerhetsarbete. Och det måste följa patienten, inte bara på skadeplats, ambulans och polis. Utan hela vägen genom sjukhuset. Och inte bara akutmottagningarna som självklart är väldigt utsatta. Utan hela vägen upp till avdelningarna. För faran följer med den här patienten. Och det är någonting jag tycker saknas idag. Och jag håller helt med Håkan om att samarbete är jätteviktigt. Men vi måste satsa mycket mer på det. Och vi måste satsa på informationsutbyte. Där, som när Drottninggatan hände, den sköterskan som var i ledningsansvaret på Huddinge akuten, de fick larmet men fick inte veta vad det var som hade hänt, utan den informationen fick de gå ut på nätet och hitta på Aftonbladet. Mm. Och vi kan inte vara i en situation där vi letar information på nätet. Klokt. Jag känner igen det här som du säger, att det är väldigt olika och många sjukhus vittnar, undersökningar som fackföreningen har gjort, att det saknas ett systematiskt arbetsmiljöarbete och att man fångar upp frågor och man anmäler inte. Vi anmäler inte. Och det där med att verksamheten ska anmäla. Ja, men det är klart att verksamheten ska anmäla. Men det är också så att vi är i en situation där vi får lära oss från första skolbänken att sekretessen går före allting. Mm. Och vi vet inte ens vad vi får göra, om vi kan göra någonting. Och vi är rädda för vilka repressalier det blir rent juridiskt, där vi ju då inte ens får öppna en journal med de patientlagar som finns. Så ett samarbete, samverkan, det har vi jättestort behov av. Och jag tänkte när ni hade akutläkarkonferensen och jag var där och föreläste, då var det många av dina kollegor som kom fram efteråt och just berättade här att de vågade inte anmäla. De hade blivit utsatta för hot mot familj eller annat, eller kände det här hotet. Och man såg att man fotograferade av namnbrickor, bilder och så vidare. Mm. Också att det var personer som man visste förmodligen hade både narkotika och vapen. Och det viktiga är ju det här att förebygga och att arbetsgivarna... Är det någonting som du tycker är allra viktigaste för att se till att inte det här eskalerar så att vi har ett dödsfall? Absolut, men det är inte någonting som vi måste göra på våra arbetsplatser. Det är inte bara våra arbetsplatser. Det här är ju någonting generellt som har hänt i samhället där... Hur vi upplever anhöriga som tycker att det är okej att skälla ut oss och hota oss i korridoren. Det är inte isolerat i grova våldsbrott. Nej. Jag har kollegor som är ute med akutläkarbilen i Stockholm som säger att de är rädda idag när de kommer fram till skadeplatserna. De vågar inte gå fram och ta hand om patienterna. De behöver ha polisavspärrningar för att överhuvudtaget våga jobba i den här miljön. Mm. Det är folk som är hotfulla runt omkring som spelar in. Och det är en arbetsmiljö som inte är acceptabel. Mm. Ja, men det möter vi också när vi sätter undersökningar. Man har uppgivit då att genast ha hjälp, stora grupper vill ta sig in på avdelningarna. Känner igen den där bilden. Jätteallvarlig tycker jag, även om den är inte eskalerad. Vi måste hejda den så att säga. Vi måste absolut bromsa den. Vi kan inte hamna i de lägena där vi har behov av dygnet runt verksamhet och vakter. Och även om kameror fyller sin funktion så skulle jag hellre se att de faktiskt inte behövdes och att man hade respekt för samhället. Och blåljuslagen tycker jag faktiskt är bra att den kommer. Men vi skulle gärna ha någon, eller jag skulle i alla fall gärna ha en lag som säger att det inte är okej att hota och sjukvårdspersonal också. Nej, och tittar vi andra länder där vi inte ska hamna. Jag har ju tittat lite och pratat lite med människor i USA. Och där är det ju så att där stoppar man så att säga. Man får inte vård om man hotar eller bär sig illa åt. Vi ska verkligen inte hamna där heller. Där har man även givit ut en palör. Har departementet givit ut, arbetsmarknadsdepartementet, en palör till sjukvårdspersonal för de vanligaste slangorden, vad de betyder när det gäller gängkriminella. För att man ska förstå vad som skriks helt enkelt. Och där ska vi verkligen inte hamna. Eller vad säger du, Jale, som har ganska stora erfarenheter faktiskt att hålla i insatser som vi har haft i Uppsala. Jag tror inte det har undgått någon att vi har mycket skjutningar i Uppsala och har alltjämt. Och som får konsekvenser såklart för vården. Kan du ge din bild? Ja, vi ser ju en ganska tydlig trend i Uppsala. Jag vet inte hur det ser ut i övriga landet, men vi ser att det är väldigt ofta som det inte ambulansen som kör in de skadade, utan direkt efter en skjutning så är det kamrater och närstående till den som har blivit skjuten. Och inte sällan kriminella själva.
Precis, och de många gånger är de kriminella själva som lastar i fordonet och åker själva till sjukhuset. Och det som uppstår där då, det är en fara för just den här eskaleringen som du pratar om. Att man är upprörd, man är chockad, man är hämndlysten. Det är väldigt mycket känslor i det här. Man kommer själv in som någon slags ambulans. Och sen så har man extremt stora krav på de som ska omhänderta det här. Och jag vet inte, ärligt talat, innan stressen, hur mycket man litar på att sjukvården kommer faktiskt att göra allt som står i deras makt för att rädda livet på den individen. Men det har man någonstans glömt här, va? Och då blir det väldigt, väldigt konstig situation som uppstår. Mm. Vi har även underrättelser där man vet att till exempel i Gottsunda, som är särskilt utsatt område, där har man i stort sett tömt apoteket på allt första förbandsmateriell. Så att man har till och med upprättat förmodligen någon slags fälthospital någonstans där man först kör en insats och sen åker man till sjukhus. Och då åker man inte till Akademiska, utan vi har haft ärenden när man åker till Karolinska, man åker till Danderyd, man söker sig mot Södersjukhuset på andra ställen för att slippa, och man tror att man ska undgå lagföring på det sättet. Det är en väldigt tydlig trend som vi ser i alla fall i Uppsala. Och också detta att personer är beväpnade, hotar sig fram och påverkar av narkotika, ser vi. Och just det här att lämna av. Och ibland lämnar man av en skadade bara utanför dörren och åker iväg. Och ibland drar man iväg in och kan vara hela gäng, eller hur? Exakt så. Mm. Hur ofta har vi polisbevakning när det är skjutningar av kriminella? Ja, det är ju oftare och oftare. Dels beror det på att vi har faktiskt ett formellt hot också mot de här människorna. Så det får inte bli så att man blir skadad på fältet, så åker man till sjukhus och ska någon avsluta jobbet på sjukhuset. Det är ett scenario som inte får hända. Och det är precis som du säger, oerhört kostsamt, drar mycket övertid, drar resurser. Och det är inget särskilt roligt uppdrag för någon. Men sekundärt så är vi också på plats där vi kan faktiskt eventuellt ta emot där de anhöriga stökar och beter sig illa mot personalen eller olika krav, eller man ska gå in i någon slags läge där man ska vidta vissa religiösa åtgärder för den skadade skull och så vidare. Och så vidare. Mm. Det är lika mycket som vi är där på grund av den delen, och samarbetar då med sjukhusens ordningsvakter och andra som jobbar med ordningsdelarna där väldigt ofta. Och precis som jag säger, det viktiga är ju här att fånga upp situationen så att det inte eskalerar. Det är säkert känt för de flesta här att vi har haft de sista åren tyvärr då hot, granatattacker och annat mot både polishus som har sprängts och även i hemmet hos våra polisanställda. Ordentliga hot, man har skjutit med automatvapen in, man har haft spränggranater hemma i familjen. Och även socialsekreterare vet vi är utsatta för hot som eskalerar. Och sjukvården, nej, jag har bara hört hot än så länge. Någonting får inte hända. Det är ju en hjälpande organisation. Men vi ser ju hur det här smittar av sig. Det här att hota sig fram och tvinga sig fram. Och så, då kommer vi till dig Fredrik, som är säkerhetschef på Uppsala universitetssjukhus. Och jag vet att du har väldigt stort förtroende med hur du jobbar. Så därför är vi väldigt glada att du vill åka hit till oss. Ja. Kan du berätta lite, hur hanterar man det här liksom långsiktigt? Och vad ser du behöver göras? Ja, tack för inbjudan också. Våran bild som vi har på Akademiska sjukhuset är väl egentligen startat för 3 år sedan, kan man säga, ganska precis, där vi hade en situation. Tidigare då var det öppet på akutmottagningen, vilket jag tycker det ska vara i Sverige. Det ska kunna vara öppet på en akutmottagning in på en avdelning egentligen. Men det såg vi här för 3 år sedan att det fungerade inte. Då fick vi in en skjuten gärningsman och en skadad polis. Vid den situationen när det kom in anhöriga som var aggressiva och hade en taskig attityd helt enkelt gentemot polisens anhöriga och kollegor och så vidare, så blev det en ohållbar situation. Det blev ingen våldsamhet inne på akuten, men det var i alla fall en väckarklocka att känna att nu måste vi liksom stärka upp akutmottagningen och sjukhuset på något sätt. Jag hade precis då gått en utbildning hur man ska agera vid pågående dödligt våld, PDV, som låg lite i tiden då för 3 år sedan. Och jag sa till Jales kollega som vi har gott samarbete med, och även Jales såklart, och Karin, just det där att nu kör vi en pågående dödligt våldövning för att liksom rigga oss. Och då sa han, hörru, lugn, ni är inte mogna än. Ni måste se om liksom hur funkar hos er och taktiken när det blir såna här händelser. Så att vi började då med en övningsverksamhet under hösten, då för knappt 3 år sedan då, eller ungefär 3 år sedan. Ihop med polisen. Vi började stegvis. Vi hade en sån här tabletop-övning, en diskussionsövning. Och alla fick berätta utifrån skadeplats och larmcentraler, akuten, polisen, hur man jobbar och allting sånt där. Så att alla fick samma lägesbild. Utefter det sen så tog vi fram ett åtgärdskort för akutmottagningen. Hur man ska agera vid sina situationer. Vi såg över vårt skalskydd. Vi låste akuten, både liksom det inre skalet och det yttre skalet.
och vi tar en rad åtgärder. Så att där har vi liksom byggt på de här övningarna. Vi byggde på de här så att det blev mer och mer aggressivt liksom, för att få den här lite otäcka magkänslan ändå, som är viktig att öva när den liksom inträffar. Det gick väl så pass att det nästan blev för mycket tumult, så nu måste vi tagga ner lite grann. Så att sen börjar vi köra lite mer taktik. Ha en typ av ledningsplats inne på akutmottagningen för att styra polisens styrkor, ordningsvakter och sjukvårdens styrkor inne på akutmottagningen. Till att nu pratar vi kanske, säger jag då, äntligen PDV mot hösten. Nej, men nu tycker ni att vi är mogna. Jag tror det här samarbetet är otroligt viktigt. Att inte vi bara kör vårat spår och tycker att nu gör vi det här och det här är bästa för oss, utan att man har det här samarbetet tror jag är oerhört viktigt. Så det är väl där vi är. Vi har 22 kameror på akuten. Så att vi har liksom god övervakning, så vi låser, vi har en taktik för ordningsvakter som håller inre skyddet och polis yttre. Så att vi har gjort en rad tekniska åtgärder, men som Håkan sa, det viktigaste är såklart bemötande. Alltid. Att vi har hot- och våldsplaner, det är liksom grunden för allting, men det här är en extra åtgärd och jag tycker det är oerhört allvarlig situation som vi har just nu i samhället generellt. Och vi från polisen är så måna om det här som ni tar upp, att vi måste ha samma bild. Och det vet jag att ni jobbar mycket tillsammans. För det är ju så att de här sakerna löser sig inte över en natt. Utan det hela tiden handlar om är ju en balans av att bygga förtroende, som du var inne på Håkan. Att inte eskalera upp våldet, men samtidigt inte vara naiv, utan se vad det är som pågår och utvecklas. Och vart vi inte ska komma, så att säga. Känner du igen lite det Håkan beskriver som han har gjort nere i syd? Ja, vi har ju haft kontakter också, speciellt med Malmö då. Och vi har väl liknande taktik. Däremot så personalen upplever ju inte kanske att det är så där hotfullt just när man har en sån situation, med tanke på de åtgärderna vi har gjort. Men själva situationen gör att det känns ju obehagligt. Det är liksom ingen bra magkänsla att jobba i. Och det vi ser mer och mer, det är ju, just nu har vi ju redan hjälp på sjukhuset med bevakning. Det är just det här när man går vidare i systemen till operation och sen till intensiven och till en vårdavdelning. Och så kommer patienten till vårdavdelning där man inte är riktigt van vid sina situationer. Och då måste vi liksom fortsätta arbetet inåt på sjukhuset. Och det blir lite spring och lite stoj runt omkring. Sen. Och det vi från polisen är så måna om, det är ju att det här med hot, trakasserier, inte får smitta och sprida sig till fler yrkesgrupper i det offentliga. För vi ser ungefär att det är ungefär samma människor som går runt och som det är problem med. Och då måste vi jobba tillsammans, verkligen som ni är inne på. Anna, jag tänker lite det du sa, för du har jobbat på lite olika sjukhus. För min intryck när jag har läst undersökningar som har gjorts från era läkarförbundet och så, det är att det ser väldigt olika ut, vilka insatser arbetsgivarna har gjort. Absolut, men det är olika känslor när man jobbar på olika akutmottagningar från början. Nu har jag precis bytt Stockholm mot Örebro och det är natt och dag bara från början med de vanliga patienterna och hur samhället är och vilka krav som ställs och den stämning som är. Okej, okay. Kan du ge några exempel? Men är det vi stockholmare som är gemeniga jobbiga att hantera på något sätt, eller? Absolut, tyvärr är det så. Nu bor jag i Stockholm så jag får väl skriva på det. Men alltså i Stockholm så är det lite mer så att det ställs offentliga krav från den vanliga patienten som blir jättearg om de inte får exakt som de vill. Och så kommer jag till Örebro med den erfarenheten och den vanan att lirka lite med patienten och bli helt chockad när patienten säger nej, men jag är jättenöjd och glad, jag går gärna hem nu. Ja, men hörni, det där var väl en härlig utvidgning av problemet, eller hur? Ja. Nej, men absolut. Ja. Men problemet, jag förstår precis vad du menar. Grundproblemet tror jag är att det inte finns ett aktivt säkerhetsarbete på alla sjukhus. Nej. Det finns ingen aktiv plan för samverkan. Nej. Och det behöver vi. Vi behöver det som du har gjort akademiska. Vi behöver övningar, vi behöver utbilda personalen. Akademiska är första sjukhuset jag hört talas om som faktiskt utbildar personalen och har övningar i säkerhet. Så behöver en nationell plan för det här? Behövs det. Går man in på vilken akutmottagning som helst, och de flesta ställen jag har varit på är ett stort öppet landskap för personalen. Går man till ställen som faktiskt bygger säkra akutmottagningar så tycker de att personalen bör vara mot en vägg. Och det bör finnas en dörr i väggen för personalen ska ha en väg ut. Och så bygger vi inte våra akutmottagningar för att de ska vara säkra. Nej. Så att vi måste börja från början. Och då gäller den här balansen som Håkan var inne på. Att bygga säkert men ändå inte människofientligt. Och att jobba med saker så vi inte behöver vända på namnbrickorna när vissa kommer in. För det blir ingen trevlig miljö.
Ja, det var svårast när det gäller, det är ändå två olika kulturer i viss mening, sjukhuspolis. Vad har varit svårast att försöka hitta gemensamma förhållningssätt till? Ja, när vi fick den här frågan först om samverkan, vi var ju livrädda att det skulle uppfattas liksom att nu bromsar vi er. Och det kan ju liksom uppfattas som att man kanske inte vill samarbeta, men det är inte det handlar om. Och det är ju Fredrik, vi är väldigt tacksamma liksom för det tålamodet som Fredrik hade. Så man får tänka på de här små sakerna som ändå kan ha ett negativt signalvärde, men det är ändå samverkan vi är ute efter. Och jag tycker att vi har etablerat oerhört bra samverkan där vi nu kan nå till de nivåerna som ni ville från början. Mm. Och det är tyvärr det är de nivåerna vi måste titta på nu, för det är exakt det vi ser. Samhällsutvecklingen går ju tyvärr åt fel håll. Och jag är jätteglad att höra att Malmö inte har de här bekymren. Liksom. Men tyvärr, vi har dem och vi måste ta höjd för det här och arbeta aktivt och göra allt vi kan för att kunna vara så vältränade och välinoljade när det här väl träffar. Precis, och då gör det också, tänker jag, som Anna är inne på, att om man har det här i ryggen och har jobbat med det som Malmö ligger före med, då får man också en trygghetskänsla som gör att man inte får den där korta stubinen eller agerar i affekt i onödan. Är det några speciella saker, Håkan, som du tänker på som ni har jobbat i? Någonstans små saker som kan vara bra tips där, som man kanske inte självklart tänker på? Nej, men den svåra nöten att knäcka, det är ju vårdtiden på vårdavdelning. Och den är inte lika glassig att hålla på med. Och man övar inte lika mycket och utbildar inte lika mycket på en vårdavdelning som inom nere på en akutmottagning. Så där tror jag de stora svårigheterna ligger. Mm. Tänker du då på besökande patienter när vi har kriminella med hot som ligger? Vilken grad av öppenhet ska vi ha på vårdavdelningen överhuvudtaget? Ska vi ha särskilda avdelningar för de här? I Blekinge har vi en gång om året en stor rockfestival med olika gäng. Och då får vi då sortera dem till tre olika sjukhus. Men det fungerar alldeles utmärkt. Ja, men det är en bra idé. Ja. Och sen hoppas vi att vi inte behöver ha särskilda vårdavdelningar för stockholmare. Ja, hörni, skämt åsido. Lite humor måste man ha, eller hur? Bra, jag tycker vi har fått en jättebra bild, eller vad säger ni? Från de här fyra experterna. Och nu är det faktiskt så där att nu är jag lite stenhård med att nu har vi 13 minuter för frågor. Ta nu chansen, det finns inga dumma frågor, men var gärna rakt på och korta. Ja. Ja. Jag tänker just vårdmottagningar. Hedersrelaterat våld, kvinnor som blir, framförallt kvinnor som blir utsatta för det. Det är inte bara gängskjutningar utan även sånt. Mm. Kan ni berätta någonting om det? Ja, det gör Anna och jag pratar lite om. Ja. Ska du börja, Anna? Ja. Problemet med de som har utsatts för hedersvåld är att de kommer inte till våra akutmottagningar och söker för skador som har med våld att göra. En av de absolut vanligaste orsakerna är att de kommer för att de har ont i magen till exempel. Och det svåra här är att hitta de här personerna. Och i nästa steg att faktiskt kunna hjälpa dem. Vi kan ge dem information, vi kan visa på vägarna vart de kan vända sig. Vi kan, om de vill, försöka hjälpa dem till ett jourhem. Men allting handlar i slutändan om att de måste vilja gå vidare och ta sig ur det och våga tala om det. Och det är det svåraste. Mm. Och jag kan också nämna att det här som Anna berättar, det du frågar, är den allra svåraste gruppen, för det är så väldigt tyst, hemligt och slutet i hederskulturer. Men vi ser ju även det problemet vi har pratat om, du och jag, när det gäller våld i nära relationer överhuvudtaget. Att ju räddare människor är, ju svårare har de att våga komma eller berätta, och gör man det så är det just som du säger, det här ont i magen. Så desto viktigare att alla vi andra omkring utanför tänker på att ständigt, när vi känner oro, fråga människor och tala om att det finns hjälp. Jag vet också att sjukhusen idag, särskilt här på Gotland till exempel, har egna telefonnummer till socialtjänsten som man kan ringa direkt och få hjälp och stöd och veta vad det finns. Och sen finns Nationellt kvinnofridscentrum som har ett journummer, och det är ett 020-nummer som inte ens om man specificerar telefonräkningen så syns det att man har ringt dit. Bra, vi tar nästa fråga. Hej, Maria heter jag, kommer från Transportarbetarförbundet och vi organiserar ordningsvakter. Jag såg till min glädje att ni hade en bild bland annat på en ordningsvakt. Ja, självklart. Och vi har vid olika tillfällen fått lägga skyddsstopp och så för våra medlemmar som inte kan vara säkra i sina arbeten just på akutmottagningar. Så att jag är lite nyfiken på, kanske framförallt från säkerhetschef och polis, och så, hur ni ser på deras
del i det här arbetet som ni pratar om. Vi kan väl kanske fråga Syd. Hur har ni hanterat ordningsvakterna? Vi har bra exempel där kanske också. Nej, alltså, de har inte klagat. Vi skickar ju inte ut dem i sådana situationer ensamma. Aldrig ensamarbeta om det minsta risk, utan då är det ju skalskyddet och egen säkerhet även för dem. Vi går vidare till Fredrik. Ja, vi har haft lite diskussioner kring det, och just när det har uppstått sådana situationer där inte polisen har varit på plats initialt, utan de får gå ut och ta första smällen. Och det är klart de inte ska vara ensamma, men de jobbar ju 2 eller 3, 4 stycken. Och tyvärr, de blir ju väldigt utsatta. Just när vi får extra resurser, vi har 2, jag säger att du mickar lite så, vi har 2 ordinarie och så ringer vi in extra ordningsvakter. Men visst, det är en tuff situation för dem också, men vem ska ta den annars? Det är lite så. Vi har haft någon diskussion när jag har gått ut i kavaj och ställt mig. Eller en undersköterska 23 år, så. Mm. Ja, men det är lite där vi är, va? Så att det är ett problem, absolut. Samtidigt så förordar jag nog ändå att en ordningsvakt tar det än att en vårdpersonal går ut och tar det, för man är ju ändå skolad i det. Absolut. Vad bra att du tog upp den frågan, för det är en väldigt utsatt yrkesgrupp. Absolut. Och en väldigt, väldigt viktig yrkesgrupp som inte alltid alls får den respekt de förtjänar. Och jag vet, när jag har pratat, och det vet ju säkert ni också, med sjukvårdspersonal, att de är oerhört tacksamma för ordningsvakterna. Absolut. Och att de finns där nu, för det hade vi ju inte förut. Håkan. Ofta är de ju bara inte anställda av sjukvårdsregionerna, utan det är privata upphandlade tjänster. Mm. Så det är egentligen de du ska rikta frågan till. Ja, jag tänkte mer på också. De är jätteviktiga, och de har en svår uppgift, för de är ju liksom bufferten innan polisen är på plats. För ibland kan det dröja innan polisen kommer på plats, även om vi prioriterar. Så jätteviktig grupp. Hälsar de det. Ja, uppskattat. Men ska vi kalla dem buffert? Buffert innan polisen kommer. Ja, det tycker jag. Ja. Det är deras arbetsuppgift. Tuff arbetsuppgift. Men de är också jätteviktiga för oss på akuten i vardagen. Ja, absolut. När polisen inte behövs. Ja. Fler frågor? Där har vi en. Ja. AFA-försäkringar. Ja. Okej, tar vi dig sen. Ja, men ta dig först. Vi hinner med 2 frågor. Ja, vad bra. Tack för en intressant panel. Jag vill bara fråga, Almedalen är ju huvudsakligen en politisk arena. Så är det någonting som ni vill skicka med till våra beslutsfattare och politiker som kan underlätta ert arbete och den här situationen? Ja, om jag får börja, eller vill ni börja? Ja, nej, men varför vi bjöd in i Region Mitt till det här seminariet är att vi ser det här som ett gryende problem som vi inte vill ska växa. Så det första steget är att höja medvetenheten. Därför är vi väldigt glada för alla er som är här. Jag känner igen ganska många av er. Man måste också inse att blåljusutredningen som tittade just på räddningspersonal, ambulans och polis och framförallt yttre, alltså vägen in till sjukhusen, är bara en liten del. Och att stora problem är väl inne på sjukhuset som inte får bli större då. Så man behöver titta på skydd för sjukvårdspersonal, anser jag, inne på sjukhusen. Och säkerheten och arbetsgivarna behöver man ställa högre krav på ett sånt arbete. Eller precis. Vad säger du, Fredrik? Ja, absolut. Jag håller helt med dig där. Och sen så, vi har pratat lite grann om sekretesslagen som sätter lite käppar i hjulen. Jag tror den är liksom lite stuprörsstyrd på det sättet. Den behöver man nog se över kanske och kunna göra något undantag för att vi kan jobba lite mer effektivt. Idag kan man alltså se precis vilka som har givit en vilken vård och varit inne i dokumenten. Och det här med öppenhet är ju och integritet är en bra sida, men den har en väldigt stark baksida när vi närmar oss grovt kriminella. Och det här ser vi på många områden. Så det är väl ett medskick, tror jag, som vi alltid har från polisens sida. Sekretesslagen. Sen bara kameralagen också, tror jag. Man behöver se över lite grann där. För att just där som du inledningsvis sa där, att det är relativt svårt att få tillstånd på ett sjukhus. Och handläggningstiden är oerhört lång. Vi har ett kameratillstånd nu som vi sökte i oktober förra året, och man har inte utsett handläggaren på Datainspektionen. Så att det är en väldigt lång handläggarprocess i det, vilket blir svårt när man behöver sätta in snabba åtgärder. Och många kameror, så handlar det inte om att vi får inte spela in bilder, utan det bara går, så att säga. Vill jag säga något mer? Ja. Nej, alltså när det gäller kameradelen så skulle jag förorda att en lokalpolisområdeschef skulle kunna få mandat att kunna fatta beslut på 6 månader till exempel att lägga in. Det skulle jag förorda i så fall när det gäller kameradelarna. För då höjer vi det här och möjligheten att lagföra om det är så att man hotar och grejer. Och då slipper man kanske inte lika mycket krav på vittnen. Bra
Håkan? Det har varit på flera seminarier i det här tältet de här dagarna. För att kunna lagföra måste vi ha vittnen. Vi måste kunna skydda vittnen. Vi kanske måste ha kronvittnen och liknande. Och det verkar vara ett generellt problem vad det gäller lagföringen av kriminell verksamhet. Men det ser, och att det är verksamheterna som ska göra anmälan, kanske till och med sjukhuset, inte enskilda medarbetare eller verksamhetschefen. Mm, tack. Anna, har du någon önskemål här? Ja, men jag tror vi har pratat om det. Vi behöver öppna upp vägarna för att kunna bedriva ett samarbete och säkerhetsarbete. Strukturerat sådant. Strukturerat. Ja, ja. Toppen. Då tar vi lovade också AFA. Jakob Lindfors, jag är från AFA Försäkring. Jag hade en fråga till er allihopa. Får medarbetarna som varit med om något riktigt otäckt, får de tid för återhämtning eller hur sker återhämtningen när man stöter på en sån situation? Tack så mycket. Jag tror vi börjar, inom polisen har vi det. Vi har strukturerad debriefing och avlastningssamtal på många sätt. Tyvärr inte så ofta som det skulle behövas. Många kan gå hem om man inte, i undantagsfall så samlar man direkt och man ber om det. Men på många ställen där jag jobbat finns det ingen rutin att man alltid samlas. Jale, vill du komplettera något med det jag sa? Ja, vad vi gör det är att vi kontrollerar hur det ser ut efter ett svårt upplevt arbetspass, både hela gruppen men sen även enskilt. Och är det så att det finns enskilda behov, då går vi vidare med professionell hjälp så vi kan ta in för att få till en återhämtning, både psykiskt och fysiskt. Om man samlas och sätter sig ner och går igenom. Ja, det gör vi också generellt, men vi är nog lite slarviga ibland tror jag. Vi kan nog bli bättre på det. Men generellt tar vi också det med avlastande samtal och kolla läget egentligen, hur medarbetaren mår helt enkelt. Och Håkan? I södra sjukvårdsregionen har man allmänt fasta rutiner och det är helt okej att plocka ut medarbetare i tjänst och ringa in, oavsett kostnaden. Ambulansteam tar man ut. Man tar ut på akutmottagning. Alla vill inte, men det... Nej. Vi har 3 minuter kvar och ni ska få säga varsin sak. Men först har vi en man som är angelägen där nere. Vi låter honom också få komma in. Hej, Andreas Fischer, sjukhusläkare, del av Läkarförbundet. Vi har en studie som visar att 70% av medlemmar inte fått någon som helst utbildning hot och våld. Ja. Vissa är regelbundet hotade. Varför klassar man inte sjukhusen som en samhällsviktig funktion och utser dem till skyddsobjekt? Då kan du beväpna skyddsvakter, du kan kontrollera vem som kommer in, du har rätt och avvisitera folk och rätt att avvisa folk. Eller bara se över lagstiftning med våld mot tjänsteman, så löser man också problemet. Ja, saker är inte enkla att få till. Men vad bra att du kom hit. Jag tog upp inledningsvis just vad Läkarförbundet har visat i sina undersökningar. Att det är väldigt vanligt att man inte anmäler, att man inte vågar anmäla, att arbetsgivaren inte har rutiner. Ni har gjort en jätteomfattande undersökning som vi har tittat på. Och det var en av veckaklockorna för mig, kan jag säga, som polischef att titta. Och jag håller helt med dig om att man måste göra någonting för att samla upp det, för det får inte hända någonting jätteallvarligt. Sen hur, det vet nog både du och jag att det är lite olika uppfattningar säkert om. Eller vad säger du, Anna? Det här är lite vad du också beskriver. Absolut, det här är ett jättestort problem. Om vi sen ska klassa sjukhusen som skyddsobjekt, ja. Jag tycker också att det är en svaghet i den blåljusutredningen som du var lite inne på, är att man faktiskt inte ser på sjukvårdspersonal. Sjukvårdspersonal, det är inte allvarligare idag att attackera någon som gör sitt jobb på ett sjukhus än vad det är att göra det på stan. Inte för att man ska göra det på stan heller. Och det tycker jag är ett jätteproblem. Bra. Vi gör så här att ni får säga 2 meningar vad ni tycker är viktigaste utvecklingen som behöver göras för att det ska utvecklas i rätt riktning och inte eskalera våldet. Och vi börjar med dig, Håkan. Alla anställda i en sjukvårdsregion ska ha utbildning och träning i hot och våld bemötande. Och det har även positiva effekter på arbetslivet i stort. Bra, tack. Fredrik? Jag tror vi behöver se över den lagstiftning som vi diskuterar här lite grann, sekretesslag och lite annan lagstiftning, så att vi liksom står starka i det här. För att vi måste liksom hålla i. Vi ska inte eskalera på något sätt, men vi måste hålla i och jobba framåt. Klokt. Jale? Det är viktigt att prata om saker och ting, men det är ännu viktigare det som vi gör, att vi utbildar oss tillsammans och medvetande gör både min egen personal men även de som jobbar aktivt på Akademiska sjukhuset, hur man ska bemöta det här i verkliga livet. Det är det som räknas i slutändan. Bra, Jale. Det här att det är viktigt att prata, men det viktigaste är vad man gör. Hörrni, vi pratar väldigt mycket i det här landet om problem. Nu är det dags att göra mer. Eller vad säger du, Anna? Ja.
Jag tror ledande fråga. Det var en väldigt ledande fråga. Jag tror att vi behöver aktiva handlingsplaner ute på sjukhusen, och jag tror att vi behöver öva aktivt så att all personal känner sig trygga i att de ska veta vad de gör om någonting händer. Klokt. Hörrni, vi ger väl panelen en applåd nu. Stort tack ska ni ha. Jätteintressant. Tack. Och hörrni, stort tack till publiken.